Det är klart jag kan ha fel. Lystring allihopa. Jag är herr Hansson, biografägaren. Vi har fått något problem med projektorn. Normalt brukar jag kunna fixa det, men det verkar vara svårare den här gången. Vänta ett tag allihopa. Verktygen och jag kan kolla på projektorn och se vad vi kan göra. Det vore helt underbart, Manny. Det dröjer bara några minuter till, hörni. Manny och verktygen hjälper oss. Ja, här är hon, Manny. Skruvet. Lampis. I'm here.